Jag har just nu paus i vår budgetkonferens. Hela veckan här nu ska vi gå igenom all vår verksamhet med både mittenstyret som är den politiska ledningen och oppositionen. Det är första gången vi möts så här samtidigt allihop. Jättespännande dagar, fullproppat med innehåll. Ja, vi har ju haft vår första dag nu i princip. Vi har ju några punkter kvar på dagen. Vad är din erfarenhet från här då? Vad tycker du om det? Jag tycker det har varit väldigt bra diskussioner. Väldigt bra dragningar. Man får en snabb överblick över viktiga verksamhetsområden och sen de frågor som kommer där. Det blir en del nyfikna frågor, en del kunskapsfrågor och så lite diskussion. Ja, men jag är väldigt nöjd med resultatet av det. Det här är första gången vi har både opposition och majoritet på samma tillfälle. Vid de här. Hur ser du på det? Vi har ju sagt att vi ska bidra med en konstruktiv opposition. Så att det här är en jättebra tillfälle och möjligheter att kunna se vilka olika utmaningar som finns i respektive förvaltning och område. Men också vilka möjligheter som finns. Men också se att man kan se hur den ekonomin ser ut och sådana saker. Och få träffa förvaltningscheferna. Så jag tycker det har varit en väldigt bra dag hittills. Efter den här inledande veckan så fortsätter ju arbetet med att ta fram budget för 2020. Det är ett omfattande arbete och det är många svåra prioriteringar men också många möjligheter som nu vi tar del av under den här veckan och som ska genomföras. Det är en stor verksamhet vi har. Vi omsätter ungefär på helheten 15 miljarder varje år. Så det är ett viktigt arbete som nu ska göras.